Och nu kommer vi till den stora frågan vad den svenska polisen har att lära av nordamerikanska indianer, förutom jakt då. En som vet det är polismannen Conny Andersson som just har kommit hem ifrån USA där han lärde sig mycket om indianspårning. Det är jätteintressant. Conny, du är fortfarande upptänd över de erfarenheter som du gjorde. Ja. Vad är det egentligen? Indian? Teknik? Spårning är ju en gammal kunskap från generationer tillbaka. Och spårning har ju använts i alla kulturer över hela världen. Och mitt specialämne har varit spårning sedan 2 år tillbaka. Då fick jag gå en kurs på jobbet då, om försvunna personer. Jag började forska och leta efter en djupare kunskap. Och ganska snart så hittade jag kunskaperna som just Tom Brown har i USA. Och han har ju lärt sig då spårning från en Apache, Lipien Scout, som var ett nomadfolk i centrala delen av USA. Men vi talar alltså om att spåra människor, inte djur? Nej, man spårar allting egentligen. Man spårar de här scouterna, de var ju stammens ögon så att säga. Och de var ju tittade efter mat för det nomadfolket. Var någonstans man kunde hitta maten, vatten bland annat. Och de var också skyddet för de här stammarna. Så de var ju den här spejaren så att säga, som vakade. Det låter som det är urgammal kunskap som man ska försöka tillämpa på dagens samhälle. Du har en bild med dig där du sitter i sandlådan kan man väl säga. Mm. Vi ska titta på den. Vad är det du ser och vad gör du här? Det är en tracking box och det är väldigt fin sand där man trampar ner och där man lär sig just fotspåret. Det som är så speciellt med just Tom Brown och den här skolan det är att man har fördjupa sig kring fot- och skospåret. Och man kallar för pressure releases. Och i det här fot- och skospåret så finns det upp till 5000 olika småspår i mikro- och makroformat. Och det som är så intressant just med detta det är att man kan läsa individer. Oavsett om man byter skor så kan man läsa individen genom skorna. Hur man trampar? Hur man trampar, hur tårna sätts i, hur man motverkar de olika vikterna, balansen i kroppen bland annat. Och det är individuella och många gånger omedvetna rörelser som finns. Men hur lång var din kurs egentligen? Det var 7 dagar. Jo, men alltså, när det gäller spårning på den här nivån som du talar om nu, att man i ett fotavtryck skulle kunna avläsa personens ålder, vikt, psykologi, riktning, sinnesstämning och sånt, då är det ju en livserfarenhet som ligger bakom. Många generationers erfarenheter. Ja. Alltså jag har sett en del såna här oerhört skickliga spårare i jaktsammanhang i olika delar av världen. Och det är kusligt imponerande, men då är det också personer som har gjort detta hela sitt liv från barnsben och framåt. Någon gång måste man ju börja dock, eller hur? Ja. Ingen resa är så lång att det inte måste börja med först. Precis, och Conny har precis börjat. Men om jag skulle försöka fråga dig så här, vad kan du nu när du kommer hem som du inte kunde när du får dit? Jag var ju lite framåt så där, på så vis att jag har läst 6 stycken av hans böcker. Så mycket var ju inte nytt, utan jag har praktiserat mycket. Men just att få träffa Tom Brown med väldigt skickliga instruktörer så har jag blivit inspirerad och sett djupet på det. Och jag inser vad lite jag kan, vad mycket jag mer behöver träna på. Men kan du använda den här kunskapen i ditt dagliga arbete i polisen i Roslagen? Absolut, varje dag använder jag den. Om Jan Guillou är ute och går där, kan du se att det är hans fötter då? Jag vet inte om jag har nått den kompetensen än. Vad ska du som polis, eller vad ska den svenska polisen använda dina kunskaper till? Det jag tycker är så intressant perspektiv i spårningen det är också att den tränar medvetandet. Att man blir mer reflekterande, att man blir mer öppen för sin tillvaro.
Det är inte bara att titta efter spår, utan också titta efter där det inte finns spår och utesluta riktningar till exempel. Jo, men alltså, om vi nu bortser från, med all respekt, din andliga frid och din stora upplevelse, så som snut, rent operativt, vad är det för spårande som kan komma in i jobbet? Ja, vill du ha konkret exempel? Ja, till exempel ett inbrott som är så himla vanligt nu för tiden, villainbrott bland annat. Så när man kommer till plats, första man, polisman på plats, så kan man ju för första få bekräftelse. Har det skett ett brott? Vart någonstans i huset har de rört sig? Hur många gärningsmän har det varit? När skedde det här? Och vilken riktning har de gett sig iväg? Ofta så har ju gärningsmännen gett sig iväg långt. Vi kommer ju som poliser dit flera timmar efteråt då. Men det kan ge en operativ bild av gärningsmannen, hur han tänker. Detta förutsätter dock att polisen skulle utreda villainbrott, vilket ju är lite si och så. Mm. Men däremot försvunna personer, barn, åldringar och sånt. Mm. Och det råkar någon anledning inte finnas hund på platsen då. Då, Conny, då rycker du in. Ja, absolut. Är det egentligen hund? Och då har vi stor nytta av dig. Ja, absolut. Och glädje av din kurs i Amerika. Och lite av hundarnas kunskap är det också som du medlar. Det som är intressant tycker jag är, det är att hundarna är väldigt effektiva. Spelat med färskt spår och det är mörker. Där har jag hinner inte jag med. Men du kommer in där hunden inte finns och nu avbryter jag för det nyheter. Okay. Tack för att du kom. Tack så mycket. Sista nyhetssändningen.